what do you have in mind? Vad har du planerat? When you made me, När du gjorde mig? what did you have in mind? What is your goal? Vad hade du planerat? Vad är det för mål du har? See, the thing what we end up doing is we invite Jesus Christ in our heart. Men det vi håller på att göra det är att vi bjuder in Jesus i våra hjärtan. But we keep on doing our own thing. Men vi fortsätter att göra våra egna saker. And we're forgetting that keep on doing our own thing is really an act of rebellion. Och att fortsätta att göra saker på sitt eget sätt är en form av upproriskhet. And rebellion is equal to what? Och upproriskhet är vad då? Witchcraft. Häxkraft. So we cannot expect God to bless us for something which is not right. Så vi kan inte förvänta oss att Gud ska välsigna oss för någonting som är fel. So I asked him, did you ever ask God what his plans were for you? Jag sa, har du någonsin frågat Gud vad han har för plan för dig? He looked at me like this, huh? Han tittade på mig och sa, No? nej. Did I have to? Vad skulle jag göra det? Ja. See, God has a vision. Alltså Gud har en vision. God says without a vision, people perish. Och utan visionen så går folket under. Without God's vision in your life, you're always come short somehow. Och utan Guds vision i ditt liv så känner du alltid att du Well, kommer till korta. God has placed a vision and calling upon your life. Gud har en vision, en kallelse över ditt liv. And I don't know what God's calling is for you. Och jag vet inte vad Gud har för kallelse för dig. But I can lead you in the right Men direction. jag kan leda dig i rätt väg. You know how it starts? Vet du hur det börjar? Recognizing that what you can do. Att se vad det är du kan göra. I mean, the reality stands. I mean, this is my experience too. In the moment you get saved, Det här är min erfarenhet att när man blir frälst and you fall in love with Jesus, och man börjar bli kär i Jesus, you get that little sense of feeling that you want to bless God. så får man en känsla av att man vill välsigna Gud. And you're going to be on your honest. You know you need to bless God with something you're good at. Och du vill välsigna Gud med någonting som du With är bra something you can do. med någonting som du kan You göra. start recognizing your talents and your abilities. Du börjar känna igen vad det är du kan och vad du har för gåvor, förmågor. You know what the problem is? Vet du vad problemet är? We have that point, Vi har den punkten. but then we start looking in the mirror Och sen börjar vi titta oss i spegeln. and we start telling ourselves from I'm not good enough. Och så börjar vi säga till oss själva att jag I duger made too inte. many Jag har mistakes. gjort för många misstag. God cannot use me. Gud kan inte använda mig. And the devil says, gotcha, Och djävulen säger, här fick dig. gotcha. Fick dig. Jesus says, I'm coming soon. Jesus säger, jag kommer snart. Hold on to what you have so that no one take your Håll crown. fast vid det du har så att ingen tar din krona. Remember, God's gifts makes room and place you before people of high places. Guds plan ger dig rum och placerar dig bland höga människor. You want revival in your life? Om du vill ha väckelse i ditt liv. You want a big fire burning into your heart? Och du vill ha en stor eld som brinner i ditt hjärta. You want to start a big fire in your environment? Och du vill starta stor eld i där du befinner dig. Start fanning in the flame, the gifts of God. Börja då i de flammorna som kommer från Gud. Gifts from God. Gifts of God. Oh, The flame, the gifts of God. Se till blås liv i gåvorna från Gud. You start fanning in the flame, the gifts of God. Börja hitta gåvorna från Gud. Let me tell you something. Låt mig säga How någonting. more you fan, Ju mer du fläktar för de lågorna, how greater the fire. ju större blir elden då. And you know something? Och vet du en sak? Even the greatest wet blanket, sooner or later, will dry up. Till och med en våt filt kommer att torka på grund av det. And will start burning too. Och den kommer också börja brinna. We don't believe it? Tror du inte på det? Just put your hiney over the stove for a while. Så sätt då din rumpa på spisen en stund. I'm just kidding here. Nej, jag skojar bara. Let's go to the third one. Låt oss gå till den tredje. You ready? Är du redo? Or you want to go home? Eller vill du gå hem? No? Good. Nej, bra. Passion for God. Passion för Gud. Your passion for God. Din passion för Gud. Your first love. Din första kärlek. In the Bible, in the book of Ephesians, I Bibeln i Efesierbrevet, chapter 1, kapitel 1 verse 15, och vers 15. I think the Apostle Paul is making the church one of the greatest compliments. Så tror jag att aposteln Paulus ger församlingen en av de största komplimanger. He says, from out of jail, Han säger från fängelset. he says, since I've heard about your faith in God and your love for one another, I haven't stopped thanking God into my prayers.
Han säger så här, jag har hört om er tro i Herren Jesus och i kärlek till alla de heliga upphör jag inte att tacka Gud för er. Is it a great compliment? Är det inte en fantastisk komplimang? No? Ja. Okay, let me ask you this question. Låt mig fråga dig en fråga. I don't know if there is any great preacher you admire. Jag vet inte om det finns någon stor predikant som du beundrar. Reinhard Bonnke or Billy Graham Kanske or Reinhard Bonnke, David Billy Wilkerson, I Graham don't know. eller någon annan. And some of those big men of God. Någon av de här stora gudsmännen. Or you can go back to the back, I mean, many years ago, to revivalists like Wesley. Eller gå tillbaka i tiden till alla de här väckelsepredikanterna som John Wesley. Can you imagine? He would write your pastor a letter. Det är som att han skulle skriva ett brev till din pastor. He says, Pastor Joseph, När han skulle säga, Pastor Josef, since I've heard about your church's faith and their love for God, I haven't stopped thanking God in my prayer. sedan jag hört om er tro på Jesus och er kärlek så upphör jag inte att tacka Gud för er i mina böner. I mean, I can imagine Pastor Joseph is going to do the happy dance. Jag kan förstå att Pastor Josef kommer göra en glad dans. You think? Tror du det? Okay. Now suppose Sunday morning comes and he has the letter in his hand. Så tänk dig nu att söndag morgon kommer och han har brevet i sin hand. And he says, listen church, Han säger, lyssna församling. I got a letter from so and so. Jag har fått ett brev från den och den. And this is what he wrote. Och det här är vad han skrev. Since I heard about your faith in God, your love for one another, I haven't stopped thanking God to remember my prayer. Sedan jag hört om er tro och er kärlek till varandra så har jag inte slutat tacka Gud för er i mina böner. I mean, I can see Joseph just pacing up and down, Jag up kan and se down, up and Josef down. fara fram och tillbaka här. Being so pumped, so excited. Så uppumpad och exalterad. What would you do? Vad skulle du göra? Would you just sit there and say, Skulle du bara säga, jaha, of course. ja visst. Så är det ju. I mean, it's kind of hard for me to imagine that you too would jump in and start Det är dancing. inte så svårt för mig att inse att vi också skulle börja hoppa upp och dansa. I know our colored people would, but how about us whiteys? Would we do it too? Jag vet att ni färgade människor, ni gör det, men jag tror vi vita också. Det gör vi. Huh? I know they got rhythm, but you know something, sooner or later we might get some too. Jag vet att de har rytm, men jag vet att vi också kommer få det förr eller senare. But here's something happen. Någonting händer. When you go back to the book of Revelation, Gå tillbaka till Uppenbarelseboken, in the book of Revelation chapter 2, kapitel 2. the angel of the Lord is addressing them. Så säger Herrens ängel detta. And what he's saying is not really that exciting. Och det han säger, det är inte så. Yes, he starts out bra. with making a compliment. Since I heard about your faith in God, your love for one another, and your perseverance, and you hating sin and all those stuff. Och då pratar han om Efesos hur bra han tycker att de gör, att de har bra arbete och uthålliga och att de inte tröttnar. But then he says this. Men så säger han detta. But this I have against you. Jag har detta emot dig. You have forsaken your first love. Du har övergett din första kärlek. You know, there's one word going to my mind when I read that. Det finns ett ord som går igenom mina tankar när jag läser det. You know what that word is? Vet du vad det ordet är? Ouch. Oj. You want to say ouch? Vill du säga oj? What happened? Vad hände? I mean, this church was doing so good. Den här församlingen gjorde så mycket bra. They started out so right. De började ju så rätt. I mean, they were, wow, awesome. De var ju fantastiska. And yes, in the Revelation, they're still working hard. Och i Uppenbarelseboken så står det att de fortfarande jobbar And they're hårt. still hating sin. Och de hatar fortfarande synden. And they're still believing in God. Och de tror fortfarande på Gud. But guess what? Men gissa vad? They got so busy in doing work, De blev så upptagna med att jobba they forgot the most important thing. att de glömde det viktigaste av allt. That relationship with Jesus. Relationen med Jesus. Do you hear what the angel of the Lord is saying? Hör du vad Herrens ängel säger? Sometimes we can get so busy with doing good Ibland så blir vi så upptagna med att göra gott that we're forgetting the most important thing. att vi glömmer det viktigaste av allt. Spending time with Jesus. Tillbringa tid med Jesus.
And through that we're losing our first love. Och genom det så förlorar vi vår första kärlek. You know, when we want to reach our community, Ni vet, när vi vill nå ut till vårt samhälle, when we want to give them everything what's there to be given about God, när vi vill ge dem allting som finns om Gud, we better be aware of the fact that we need to receive it first. så måste vi vara medvetna om det faktum att vi själva måste ha det först. The only thing you're going to give is something what you got. Det enda du kan ge är det som du har. But your stuff is not